Herr Yeltsin bestämde sig under det förra uppdraget för att han skulle frånta oss två av våra flygfält. Och vi har bestämt oss för att detta inte är acceptabelt och ska ge igen med samma mynt. Målet vi har valt är Sukumi flygplats som just nu är värd åt ryska landflygningsstyrkor. Vilket är lite konstigt därför att det tillhör tekniskt sett Georgien. Och för att belysa för de nya ryska värdarna i Sukumi att de inte är önskvärda där, så kommer Springfield Flight att fälla lite, ja, gåvor till ryska vännerna. Dessa gåvor kommer skapa dålig stämning och förhoppningsvis se till att ryssarna tänker om när det kommer till att befinna sig inom deras gränser. Vi har också fått reda på att förstärkningar är på väg. Sjunde flottan har avseglat från Italien. Det innebär också att herr Yeltsin snart kommer få se lite NATO-styrkor här i området. Jag är inte helt övertygad om att han och hans kompaner är inte riktigt vill att det skulle hända. I alla fall, vi har en strict time on target, vilket kommer vara 11.22. Och det spelar egentligen inte så stor roll om vi håller denna time on target. Men det är ett viktigt riktmärke för att vi inte ska förstöra överraskningen. Om vi anfaller på annan tid som inte är time on target, så är det bättre att den är efter den andra gruppen. Vi börjar med uppstarten omedelbart. Finns ingen tid att förlora på den punkten. Gott så. Då väntar vi bara på elektroniken att den ska komma igång och att centralkalkylatorn ska göra sin grej. Sänka stolen lite också så vi kommer i bättre läge för själva flygningen. Yttre inspektion av planet visar att vi har bomber på balkarna. Centralkalkylator är klar. 9099 LSQ. Sedan så ska vi programmera in lite fler parametrar i datorn. Framförallt så ska vi se till att vi har ett mål. Och för det är det takt 10 B5. Sedan så ska vi också se till att vi markerar vår time on target. Alltså tiden, punkten vi ska vara på målet. Och då är det tid in 1-1-2-2-0-0. Och sen till ref Lola ut. Vi är nu klara för att taxa. Bäst vi hör över med tornet så att det, vi kan göra det. Never mind, vi sticker iväg. Allting verkar klart. Klart här i alla fall. Vi kan faktiskt köra tid ut så att vi har den aspekten klar. Springfield 1-1, copy ready, clear to taxi to runway 7. Jag har uppfattat tornet, klar och taxa till startbana 7. Jag inser precis att den vägen vi tar just nu är den långa vägen, så vi vänder helt enkelt det här planet. Det ser kanske inte så graciöst ut, men vi hade helt rätt i att det var åt det hållet vi skulle, så vi får helt enkelt följa efter det andra planet. Då får vi ta emot hån på mässen sen om att vi var på väg åt fel håll.
Nåväl, jag är säker på att tvåan inte tycker att det är så illa att för en gång skulle starta först. Lugnt och fint. Verkar som han vill ha hela startbanan idag och inte svänga av här, vilket många faktiskt väljer att göra. Värre så innebär det att det inte riktigt kan svänga in bakom bilen riktigt ännu. Om vi vill behålla en god time on target, ja men då följer vi helt enkelt efter tvåan helt enkelt. Det är inte en dålig metod. Och det kan faktiskt vara så att han får ta täten i form av... Allt beror på om vi har samma brytpunkt eller inte, för jag kommer vilja följa mina brytpunkter. Ja, banan är fri. Vi får se om vi kan köra om då. Verkar som han inte riktigt vill starta ännu, så vi ska behöva ett litet tjuvknep här. Vi är på bana 7. Ja, jag skulle inte bli förvånad om de nu var väldigt sura på mig efter att ha gjort den saken, men uppen... You are cleared for takeoff and ready. Climb 300 at QSE 29.86. Jaha, så varför började han taxa om han inte överhuvudtaget hade tänkt starta, men ja, jag får fråga honom om det sen när vi är tillbaka. Ställ upp. Sakta ner. Och går mot B1. Genomsnittlig fart för den här lilla flygturen kommer vara Mach 0.55. För att sedan öka vid punkt B3 och B4 till Mach 0.8 för maximal träffbild med våra bomber. Det innebär att vi kommer flyga lågt och sakta under första delen och lågt och snabbt under andra delen. Vi ska också kolla våra bomber här. Jag tror att vi fäller dem på 10 spridning, vilket är rätt nära varandra, men det är inte en flyg, det är inte en startbana vi anfaller, utan vi får helt enkelt anpassa oss efter att fälla på en taxibana där det förhoppningsvis lastas av en hel del fientlig material.
Delta 2, tally ship at bullseye 336 for 35. Nåväl, vi är lite tidiga. Det kan inte hjälpas. De har hittat oss. Full gas, starta musiken. Vi har fientlig radarkänning. IP inbound. Ja, men som sagt, det går inte att hjälpa i dagsläget. Jag tror jag fick lite trädgrenar i ställen där. Ingenting som Viggen inte är byggt för. Bränslet ser bra ut. Fem kilometer. Springfield 2 in hot on the runway. Bra timing, Springfield 2. Där har vi dem. Nu jävlar ska de få. Bomber iväg! Fan i helvete! Jag har visuellt på de där träffarna. Det är inte klokt att göra på det viset. Jag vill ha bekräftelse på att vi slog ut det vi skulle. Springfield 3, in hot on the tower. Jo då. Springfield flight, Stingray. Spotters reporting good effect on target. Det verkar som att vi fick goda träffar i målet. Den där planen kommer inte lasta av någonting. Not nog. Vi bryter av och går mot hem. Jag var lite orolig över att bomberna inte träffade som de skulle, men jag borde litat mer på min egen förmåga, men vi fick goda träffar i målet. Vi rör oss utåt. Vi var lite tidiga, men det går inte att göra så mycket åt just nu. Rör av på gasen, zonet. Akt på oss, landningsmål. Kan fortfarande finnas ryska fartyg här omkring, så vi får ta det försiktigt över vattnet. Snabbt och lågt. Framförallt att undvika området kring Okamshira. Det där de kommer finnas. 20 meter. 15 meter. Lås på 20. Militärfart. Jag tror vad det är när borta vi åker om Shira kan ha sett oss.
Det låter ruskigt likt en skeppsburen luftvärnsradar. Där har vi dem! Robotar i luften. Undanmanöver. Lågt, låt dem blöda av farten bara. Jag tror de där robotarna missade. Verkar som vi får ta om vägen hem till basen. Basen är rakt fram, 2 km. Igen ropar. Cabaletti, Springfield 1-1, inbound. Springfield 1-1, Cabaletti, fly heading 2-0-2-4-3, QFE 29.86, runway 07, to pattern altitude. 2-0-2-4-3. Man har 7. Springfield 1-1, cleared for visual, contact tower. Tycker jag borde se basen vid det här laget. Ah, där var den. Ställ ut. Reversator. Vapen på safe. Och landning. Cabaletti, Springfield 1-1. Request landing. Kan använda den här halva S-svängen för att ta in lite långsammare. Springfield 1-1, Cabaletti, check landing gear. Wind 069 at 2 meters per second. Runway 07. 2, RTB. Cabaletti, Springfield 1 touchdown. Reverserar. Stäng av reversatorn. Vi låter energin föra oss fram till stället där vi ska svinga av banan. Ja, typiskt. Nu missade vi ett bara för det. Vi får ta nästa. Vi kör reversatorn igång och maxbroms. För säkerhets skull den här gången. Så. Springfield 1-1. Taxi to parking area. Jag har fattat, Cabaletti. Vi taxar till parkering. Hälsa markpersonalen att vi är redo för att bli ombeväpnade för ytterligare ett uppdrag om så skulle vara nödvändigt. Kan behöva lite mer bränsle då, men vi är insatsberedda när ni vill ha oss.
Vi parkerar till vänster om C-130-planen. Och stänger ner. Då tar vi kassetten. Och se till att katapultstolen är osäkrad. Eller säkrad. Sådär. Frisk luft. Om det fanns ett problem för oss i det här uppdraget så var det att vi misslyckades med att hålla time on target på ett vettigt sätt. Intressant nog verkar Springfield 2 här ha svängt in över Okamshira där det finns fientlig trupp. Jag vet inte om det var deras måltavla, det kan mycket väl ha varit, eller så svängde de helt enkelt in för att få en bättre IP. Vi följde i alla händelser våra brytpunkter och vi verkade i alla fall vara någorlunda väl synkade här. Vi var lite tidiga för time on target, men i slutändan spelade inte det världens största roll. För alla de här fyra Viggenplanen kommer in i princip samtidigt med ett femte Viggenplan ungefär 30 sekunder efter. Vi var också väldigt slarviga med att bekräfta träffarna. Rättare sagt, jag litade inte på vilka träffar jag fick in från början. Jag gick därför runt för att bekräfta träffarna. Trots att träffarna här, ser man, ligger helt rätt på målet. Inga tveksamheter alls om att den där salvan satt exakt där den skulle sitta. Ändå så tvekade jag över det och svängde in över målet igen. Och det är inte en klok sak att göra. Vi hade en bra väg ut som vi skulle använda. De var åt det här hållet, nära våra F5-or som flög barcap mot de här MiG-21-erna. Istället så gick jag in över målet igen. Såg hur de fällde bomber över banan där, bekräftade att målen hade förintats. Och sen gör jag någonting fullständigt dumt. Det enda stället jag vet att det finns kvalificerat luftvärn, och jag flyger åt det hållet. Vi kan öka hastigheten här lite. Här så sticker vi ut över havet. Och i princip det enda bra vi gjorde, det var att inte sticka rakt ut över havet därifrån. Men det förtas lite av att vi sedan ändrade kurs och sticker i princip vad som är rakt mot de här fartygen. Anledningen till att vi gjorde det var för att vi ville följa L-punkterna. Men sen så verkade vi få en bättre tanke om det hela och valde därför att istället svänga mer mot i en annan riktning. Här så har vi då, det var intressant, han fällde sin extra tank. Och här så bekräftar vi då att vi har förlorat luftvärnsroboten. Dess energi har blött iväg. Jag var lite orolig över min rotor 2 här som hamnade på efterkälken här. Intressant nog, det väntade jag mig inte. Det skulle vara anledningen till det. Men av något skäl så valde den ryska formationen att helt enkelt bara skicka en robot mot oss.